Vi börjar med årets vinnare i amatörserien, avdelning Kusk. Pristagare Dan-Åke Olsson igen. Ja, 5000 kronor i bensin. Om du inte kör diesel. För då är det dumt att ta bensin. Ja, tyvärr dieselbil. Ja, men det finns diesel på de tankställena också, har jag sett. Ja, nej, men det blev väl bara det här för den förra checken jag fick förra året. Den åker vi till Indien om 14 dagar, så det passar bra med lite diesel upp till Stockholm. Ja, fanken, du ska långväga iväg. Ja, vi brukar åka en gång om året och man behöver ge sig iväg för att ladda batterierna. Ja, det är ju rätt. Man ska ju göra det i början av året, sa vi ju förut en gång i tiden när vi intervjuade Evelina Månsson. Det är ju vissa som prioriterar fel. Nej, men det åker man till Brasilien som Anders gör, så jag hade gjort detsamma. Det är once in a time. Ja, det är sant. Det är sant. Hör du, 5 000 kronor diesel, det blir ju många resor till Jägersro. Ja, eller hur? Jag brukar se dig passera min lilla hemstad på tisdagar. Ja, du vann ju serien. Vi har redan tjatat om det, så att säga. Och det är väl bara att säga ett stort, stort grattis, Dan-Åke. Tack så hemskt mycket för det. Stora applåder!